Jonathan? Ja. Du får berätta, var är vi på väg nu? Österrike, nej ja. Tyskland först. Tyskland först, var någonstans i Tyskland? Bra fråga. Düsseldorf kanske? Har du aldrig varit utomlands? Nej. Har du inte det? Har sådana var. Det är första gången. Hur känns det då? Nervös. Är det? Men du har med dig ett gott gäng som du åker med. Ja. Ja. Är du lycklig när du fick se väskan? Ja, jag tror Annette är mer lycklig. Alla är med, väskorna är med. Ja. Men du Jonathan, hur var det nu att åka flyg för första gången då? Jag hör ingenting. Gör du inte det? Nej. Du har fått lock förarna. Den sitter fortfarande i. Jag tror den håller. Hur var det då? Bra. Här kommer det flera. Och nu är vi i Österrike. Oj. I Wien. Du får berätta lite hur det känns att vara här och sådär. Känns konstigt. Jag har aldrig fan varit här. Har du sovit någonting på flyget? Jag var så här nära på att sova. Gör det? Ja, fast det gick inte så. Men det gick inte. Vem hade du bredvid dig? Ingen. Jo, någon annan. Ingen som du kände? Nej. Nej. Precis. Har han skött sig? Ja, jättebra. Han har varit jätteduktig. Det. Och hela alpina laget har varit helt otroligt duktiga på det här. Det har varit en fantastisk resa, ja, känns det absolut. Som. En bra början. Ja, du kan bara bli bättre. Ja, det är bra. Och med den här starten, då har vi någonting att se fram emot.